Vi ska nu gå igenom de stärkande övningarna för knäna. De två första övningarna fokuserar på att återställa en fullsträckning av knäleden. De två följande är isometriska övningar och orsakar mindre påfästning för knäna och därmed bra stärkande övningar att börja med. Om dessa övningar känns bra så kan du tillägga de två sista övningarna i ditt träningsprogram. Ja, första övningen så fokuserar vi på att sträcka ut knäleden helt. Det går till på det viset att vi spänner framlårsmuskler och pressar knäleden ner mot marken. Den här spänningen håller vi i 10 sekunder och upprepar i 10 repetitioner. Känns det här obekvämt att pressa ner knä mot golvet så kan man rulla ihop en handduk och lägga den under knäleden på det här viset. Och sen pressa ner knä mot handduken. Håll 10 sekunder och slappna av. Utför det här i 2-3 sätt. Följande så får du lägga ner det på rygg. Och nu kommer vi att göra ett benlyft. Det går till på det viset att spänna framlåret och lyfter upp det här benet i luften tills det är i nivå med det andra benet. Sänka kontrollerat ner och upprepar rörelsen i 10-20 gånger. Utför gärna den här övningen i 2-3 sätt. Följande övningar är stärkande övningar och kan utföras 1-3 gånger per dag. Utför gärna 3 set av varje övning med cirka 2 minuters vila mellan seten. En viss smärta är okej att känna då du utför övningarna, men detta är individuellt. Men har du dock smärta i knäna följande dag så ska du minska på träningsbelastningen. Till följande kommer vi att gå igenom knäböj mot vägg. Det går till på det viset att man ställer sig axelbrett med fötterna bredvid varandra. Avstånd från vägg kan vara 1,5-2 fotlängder på det här viset. Följande som man gör är att man sänker sig ner tills man kommer i en position. Här kan man hålla sen i cirka 20-30 sekunder på det här viset och sen komma upp. Det som är viktigt att tänka på är att vikten hålls kring hälarna, under hälarna eller vid de här malleolerna, det vill säga de här knölarna som finns på vristen. Man ska också tänka på att ryggen ska vara emot väggen och det kan man kontrollera med så som Theo gör här, att man sätter handen mellan ryggen och väggen och ryms den inte där så har man en bra position. Och upprepa den här övningen i cirka 5-8 gånger. Det följande som kommer vi göra är en sträckning av knä. Det går till på det viset att man sätter sig på en stol och använder sig av ett gummiband. Och det här är nu så att det är en isometrisk övning, det betyder det att benet eller foten hålls i en 90-60 graders vinkel på det här viset. Här håller man spänningen i cirka 20-30 sekunder. Varefter man för benet tillbaka. Yes. För att göra det här lite svårare kan man öka på vikten på gummibandet eller sen föra det längre fram. Och upprepa det här i 8-10 repetitioner. Om du har kunnat utföra de tidigare övningarna bra så kan du tillägga nu de här två sista övningarna i ditt träningsprogram. Det första vi kommer att gå igenom är ett smalare utfallssteg. Det går till på det viset att man sätter en halv fotlängd framför det andra benet på det här viset. Därefter så böjer man knäna. Så får du gå ner. Och när man går ner så strävar man till att motsatta armbågen, så i det här fallet vänster armbåge, går ner till insidan av höger knä. Så man får även en rotation i bröstryggen. Vikten fördelas på det viset att man har 85% av vikten på främre benet och 15% på det bakre benet. Det vill säga att nästan all vikt är på främre benet och det enbart stöds av det bakre benet. Man strävar till att gå i ett litet djup och så ökar man djupet efterhand så man blir bekväm med övningen och det känns bra i knäna. Målet är att i slutet av övningen så ska det bakre knä vara i linje med det främre foten står. På det här viset. Utför den här övningen i 8-12 repetitioner. Sen kommer vi gå igenom en bens knäböj. Det går till på det här viset att man lägger vikten på det ena benet. Som fungerar som ett stödben. Det andra benet sträcks ut på det här viset och så sänker man hälen ner till marken.
Det som man bör tänka på är att knä håller samma linje som foten. När man upplever att man kan behärska det här så kan man försvåra övningen genom att sträcka ut benen mera och på så vis blir det ett större djup på knäböjet. När det här blir för lätt så kan man ytterligare försvåra den här övningen genom att stiga upp på en förhöjning. Man kan använda sig av en trappa, en bok, vad man har hemma. Vi använder oss nu av en sån här en gummiförhöjning. Så på så vis så kan man föra foten rakt ner som en variation. Eller sen så som vi övade tidigare att man sträcker ut benet och så för man det rakt ner så. Och ju högre steg desto svårare blir det. Utför den här övningen i 8-12 repetitioner per ben. En annan variation på den här övningen är att man kan sätta sig ner på en stol. Det går till på det viset att man ställer sig framför stolen och sträcker fram det ena benet och sänker sig kontrollerat ner till stolen. På det viset. Sen stiger man upp med använder sig av båda benen och sänker sig ner till stolen igen. För att underlätta den här rörelsen så gör man precis som Theo gör, att man sträcker fram händerna för att hålla balansen. Utför den här övningen i 8-12 repetitioner per ben. Nu har vi gått igenom några stärkande övningar för knäna som du kan göra i det egna hemmet. Kom ihåg att kroppen fungerar som en helhet och det är därför viktigt att träna hela kroppen. Vi rekommenderar att du även tar del av de andra videorna som finns på vår hemsida. Vid ytterligare frågor så var i kontakt med fysioterapin på din egen hemort.